Tá. Ja, hej, hej! Välkommen tillbaka till Minecraft. Och idag tänkte jag att vi skulle göra två saker. Vi ska försöka fylla igen lite mera jord. Kolla till glaset och framförallt mina här nere. Den gamla gruvan, jajamän. Så, ska vi kolla vad vi behöver först och främst då. Yxor har jag, spadar ser det ut som att jag har. Jag har en spade. Två. Ja, en, den är ju snart slut. Och jag har inga pickaxe, så det måste vi fixa först såklart. Jajamän! Fixar vi lite grann här. Jag behöver väl en spade till. Så behöver jag en tre stycken pickaxe. Skulle jag tro. Så. Ja, fyra då. Så. Det blir bra. Är vi färdiga där? Ja. Lilla miningställe här för jord. Jag håller även på med lite sand här ser jag, men okej. Vi tar härifrån. Inte om när det blir ojämna rader, men nästan i alla fall. Så, nu går vi och använder det här tycker jag. Fyra stackar. Nej, yeah. Nu ska jag ta sen. Aha. Ja. Nu är det snart natten igen. Bananakudden. Hämta sängen där, ja, precis. I'm playing a little bit of Minecraft, doing a Swedish video. If you're wondering, doing some recording. Some terraforming. Ja, vi terraformar. Oj. Vi bygger om hela det här området. Sådär ja, nu börjar det likna någonting tycker jag. Nej. Vänta nu. Så ja. Mycket bra. Då har vi ju här borta och kör vi resten här. Så, det räckte till i princip. Men snart där i alla fall. Det ska vara ett lager jord till här på dem. Men här är min sköldpadda. Bengt. Jajamän. Hur det går för honom. Hej Bengt! Tjenixen! Kör runt, säger jag. Ja. Jag vet, jag tror de äter kelp eller något sånt där. Jag är inte säker. Hur fångar man det tror? Ska vi ut och hämta lite? Kan man hugga det med yxa tro? Jag vet inte, men det finns här borta tror jag. Hej Popular! How you doing?
Yes, I'm doing this without the camera. Because I'm recording for my YouTube. Yeah, there we go. Jajamensan! Don't worry, it's only be about 20 minutes or so that I'm recording. Come on, give it to me. Ah! Ska vi se, hur gör man detta då? Kan man släppa en? Gjorde jag det? Men jag släppte... Så. Nej. Kan du inte äta? Är du inte hungrig? Nu måste jag hoppa ner där. Okej. Okay. Okay, om jag hoppar ner hos honom så här. Hallå du! Bengt! Va? Nej, nu planterar jag. Det var inte tanken. Vänta lite om jag... Kan jag... Bengt! Bengt! Där! Ah, ja, jag, där får... Jaha, okej. Okay. Attans. Okej. Okay. Vad gör jag nu då? Ta den. Nej! Så. Hej Bengt! Hejsan! Är du intresserad av mig nu eller är jag bara i vägen? Okej. Okay. Väldigt otrevlig sköldpadda. Bort med dig! Vi tar och så gör vi så här. Så och sen så. Vad tog de vägen nu då? I hope you're doing okay, Poplar. Den ska jag ha. Den tar vi där. Om jag planterar en kelp här. Hej Bengt! Hej! Kan du akta på dig? Du är i vägen! Där vi går. Ja, precis. Nu måste jag ju ha... Kan du flytta på dig? Tack. Nej! Du ska inte fly. Nej du tack. Nu måste jag skynda mig här innan han försöker make a run for it. 64, ja. Nej, jag tog inte träet. Hallå, träet. Ja, träet, så. Vi måste ha kol eller trä. Sådär, då var vi framme. Här är min jättelika gruva. Fan, jag måste ha med spaden. Men vi måste lägga ut lite skit också. Lite där. Där kan vi lägga ut lite grejer. Frön vill vi inte ha. Vi hade två kol där faktiskt. Ja. Kelp kan vi lägga där. Brödet kan vi äta. Ull. Nej, jag lägger ullen där också. Resten är ju egentligen bara... Det är ju sånt jag ska ha. Jag måste ha mer spadus. Det finns ju grus här nere. Tyvärr. Nej, det var ugnen. Spadusen. Två stycken. Ja, det räcker. Jag ska inte hålla på så länge till. Så då kör vi vidare. Jag håller på åt det hållet här nu. Det var lite redstone där uppe också. Det blir lite guld till höger där tror jag. Eller igen. Nej, guld var det. Lite järn där borta. Ja, då kör vi. Ta bort det där. Ja, men. Hallå. Där kunde vi inte köra ju. Det gick inte bra. Det var lava där. Lava. Nu får vi sätta en fackla eller någonting där. Ja, det var ju mindre lyckat. Men ja.
Du sätter en fackla här. Vet vi att här ska vi inte gräva. Och vi ser... Ah! Hallå, vad gör du nu? Ja. Och vi ser hur... Långt in det sträcker sig. Aha, okej. Okay. Det var ju mindre bra, okej. Okay. Fan! Jäkla skit då! Nej. Helskotta. Lava där, ja, då får vi avsluta den här delen här då. Kommer vi inte längre här tyvärr, i alla fall inte. Ja, då får jag gräva runt det på något vis, se hur pass långt det sträcker sig och så vidare. Så att jag inte ska kunna hitta något kol. Det är ju helt ofattbart egentligen. Så den har blivit lite större grottan här nu. Fyra rader tror jag om jag lyckas med detta. Jag ska förstås klippa ner allt det här till en video då på cirka 15 minuter. Där har vi kol. Mycket bra, mycket bra. Men sen får vi, vet jag inte, vi ska nog spara... Förutom att jag tar redstone så ska man nog spara den här hörnan så här. Ser lite dumt ut annars kan jag tycka. Det är inte bara praktisk praktik, det är också style, vad man säger. Så jag hoppas ni har det bra ute. Hope you're fine and well. Me, I'm having a sore throat and fever. Not so much fever now, but I had before. Se där, ja, då är vi snart färdiga med den här delen. Det är bara detta kvar. Inte mycket. Så det är fyra rader in. Okej. Okay. En, två, tre, fyra. Ja, ja. Det kommer det nog inte räcka till, nej. Men, eller ja, kanske. Två, tre, fyra. Så ja. Mycket bra, det blir jämnt och fint, precis som jag vill ha det. Aj, aj, aj. Kommer den, nej. Kommer nog gå sönder innan, jag kommer att få göra en till. För sen ska jag dessutom ha kolet också, så att det... Ja, tyvärr alltså. Sen när jag tagit kolet så avslutar inspelningen där. Jag kan ju kanske springa upp i och för sig med kolet då. Titta, alltså det här utrymmet är stort alltså. Det är stort där. Ja, vi vill ju helst inte att det ska spana skit här inne. Så. Mycket bra. Hur mycket plats har vi? Inge. Okej. Okay. Då får vi gå och slänga av skit då. Jag har fått en prenumerant till. Jag tyckte jag hade fyra nyss. Jag får gå in och kolla Wisebot. Eller inte Wisebot men Streamlabs. Jag hoppas på en rejäl. Typ 50-60 i alla fall. Fast det är det ju inte, men... Nej, det var det ju inte. Men. Det är bättre än inget, som man brukar säga.
Mycket järn dock. Va, fixa det järnet så ja. Täppa igen där sen. Okej, 13 kol och vi fick 13 järn också. Oturstal där verkligen. Ja, ja. Jag har inget direkt jag kan... Nej, men vi springer upp till ytan då. Ska vi dela ut lite kol här. 58. Vi tar... Ja, det blir bara 4, men ja, ja. Vi får göra det vi kan, så att säga. Behövs in i helvetes med kol. Ja, men även då får jag tacka för mig. Alltså, det var jättetrevligt att ni ville titta förbi och kolla på videon. Hoppas ni gillar den. I sådana fall så får ni gärna tumma upp och också kommentera, det är jättetrevligt. Och så får ni förstås prenumerera också om ni vill det. Så hörs vi nästa gång. Hej då, hej hej!